Om en liten stund så kommer det hit 8 personer som jag aldrig har träffat förut. Och jag ska ge dem en intensivkurs i kroppsspråk och uppmärksamhet. Mitt mål är att när vi är klara här så ska de inte bara kunna känna det andra känner, utan förhoppningsvis också kunna läsa av vad andra tänker. Jag tror jag använder mycket kroppsspråk med ögon utan att jag tänker på det. Jag som jobbar som lärare då, som träffar så mycket olika sorters ungar och man ska försöka komma överens med alla och skapa en relation. Och då inser man att det här är väldigt, väldigt viktigt då. Hej, välkomna. Hej. Jag kan bara slå ner på stolarna här. Och då kanske ni behöver ha en meter emellan eller någonting så ni ordentligt kan se den andra personen. Som ett första steg vill jag få deltagarna att förstå att de kan se väldigt små förändringar hos varann. I den här övningen får de därför studera hur ansiktet förändras när de tänker på onda respektive goda personer. För jag vill att de ska inse att vi kan lägga märke till mycket mer än vi tror, bara vi tittar efter. Vänta, tänk på den goda. Det blir automatiskt. Tänk på den onda. Tänk på den goda. Jag kommer nu träna gruppen i ordlös kommunikation under 2 timmar. Det vi ska göra nu är någonting som kan verka konstigt även i ljuset av allt det ni har gjort nu. Vi kommer fördela in er i par. Den ena av er kommer ha som uppgift att tänka tillbaka på ett väldigt känslosamt minne. Den andra av er kommer ha som uppgift att inte bara identifiera utan också känna känslan som den första personen har. Och i bästa fall till och med också inse vilket minne det är de tänker på. Mitt minne är från en semesterresa jag gjorde tillsammans med en kompis i Malaysia. Vi gick i en grotta som var helt mörk och vi var väldigt förväntansfulla. Fyllda av lite skräck men även lite glädje. I det här läget vet ingen, inte ens jag, vad Axel tänker på. Men det gäller för Axel att försöka hitta tillbaka till känslan och till minnet han hade och sen bara sitta stilla. Malins uppgift är att känna in och berätta för oss vad Axel tänker på bara genom att anpassa sig till hans kroppsspråk. Och blicken här. Okej. Vilken sorts känsla strömmar igenom en person som sitter så här? Det känns som att det är positivt. Vad säger Axel? Ja. En förväntan av någonting. Jag förväntar mig någonting. Stämmer det, Axel? Ja, det stämmer ganska bra. Stämmer bra. Som jag känner så är jag på väg någonstans. Det stämmer bra. Vart är du på väg någonstans? Uppåt någonstans. Uppåt någonstans? Jag blev väldigt varm. Mycket var väl där förväntansfulla av att jag måste komma någonstans. Det kändes så liksom som att jag ville uppåt. Helt otrolig känsla. Jag vet inte hur jag ska beskriva det på det här planet. Liksom. Vart var du på väg någonstans? Jag var på väg in i en helt mörk grotta fylld med fladdermus. I Malaysia. Så det mesta stämmer bra. Men vi var inte på väg uppåt? Jo, det gick faktiskt uppåt just där. Så det... Jaha, det var en klättring alltså? Ja, gick väldigt mycket upp och ner. Okej. Ja, det var slående. Att kunna läsa av varann och se vad den andra känner och tänker är förstås väldigt användbart i vår vardag. Som vid till exempel anställningsintervjuer, om du ska träffa nya vänner eller kanske en snygging i baren. Det var ju ganska imponerande egentligen. Någon man aldrig träffat innan lyckades träffa så rätt. Mäktigt var det. Jag trodde inte att jag skulle ha så rätt som jag hade. Jäkligt häftigt att det går att gå in så i en annan person. Då är din tur. Och tänka på ditt minne. Är det en positiv eller negativ känsla eller upplevelse? Det är ganska positivt.
Det var en positiv upplevelse. Det stämde? Det är positivt. Trygghet och lycka. Lycka stämmer bra. Lycka stämde, sa du? Ja. Okej. Ha någon viss nära. Lycka över att ha någon nära. Ja, någon viss person. Det stämmer. Det stämmer? Okej. Det var ett speciellt band mellan oss som inte går att förklara och sätta ord på. Vi möttes på hälften och jag prickade väldigt rätt på hennes känslor. Jag tycker det är helt vansinnigt exakt redan där. Men jag vill gärna höra mer om vem det här är som du är så lycklig över. Är den också närvarande i det här läget? Nej, inte just här. Det stämmer, inte närvarande just nu. Okej. Berätta vem det är. Kan du berätta vem det är? Ja, det är en snubbe som jag träffade i USA. För 3 år sedan så var han hälsade på mig i maj. Så det är lite länge. Juli, augusti, september. Okej. Det är 3 månader sedan. Så det var bra. Hon prickade förvånansvärt rätt. Och också väldigt fort, och vi har aldrig träffats förut. Förutom de timmarna vi har spenderat ihop idag. Under Henriks experiment då. Så jag är väldigt imponerad av henne. Ni har varit helt fantastiska.